min gud! De såg inte stupet. Hjälp! Räck mig din hand, krympling! Kom igen nu! Såja, jag har dig. Jag har dig. Herregud, släpp inte taget! Satan, är sån handsvett. Är du nervös, eller? Herregud, släpp inte greppet! Nej då, jag lovar! Håll kvar! Jan-Olof! Jan-Olof! Hjälp mig! Jan-Olof! Hej nu, vad är det om? Hjälp mig här, jag håller på att tappa krymplingen. Ja visst. Åh, ditt gamla skräppel. Tack. Snutarna. Hur ska jag någonsin kunna tacka er? Ingen aning. Jag vet inte riktigt heller, Henry. Skitsamma, ni har fått mig på nya tankar. Jag har varit ett jädrans ärsel. Ett svin i en människas kläder. Jag ångrar bittert all den skada jag har åsamkat världen. Jag hoppas att jag en gång ska kunna betala tillbaka allting. Men de liv jag har tagit, de kan inte ersättas. Det vet jag. Jag skäms så förskräckligt. Tror ni att jag någonsin kommer att kunna få förlåtelse? Du, det verkar ju som gamlingen faktiskt är ångerfull. Innerst inne kanske han är en hygglig prick i alla fall. Du kan ha rätt, Jan-Olof. Det är aldrig för sent att bättra sig. Herr Knasing. Det är okej. Tack. Ni anar inte vilken lättnad jag känner. Det låter kanske märkvärdigt, men det känns som om mina ben bär mig. Herregud. Ett mirakel. Jag kan ju stå och släpp mig. Halleluja. Titta, jag kan gå. Nu kanske jag kan börja spela jazztrumpet igen. Pappa! Det var du som mördade honom, Henry. Det var ditt fel. Din jävla storvuxna grobian. Men hej. Ta det lugnt nu, va? En olycka händer så lätt. Ja, Henry har faktiskt rätt. Ja visst, shit happens. Ja, ni män, ni gaddar alltid ihop er mot oss kvinnor. Jag vill bara meddela att från och med nu är det slut mellan oss. Jag skulle aldrig kunna älska en man som har haft ihjäl min far. Nej, inte jag heller. Skönt. Jag vill inte ha någon av er. Jan-Olof, du är min arbetskollega. Det skulle aldrig hålla. Agneta, jag älskade dig aldrig. Jag bara utnyttjade dig för att få information om din far. Jag bara utnyttjade dig för att få sex. Det gjorde jag med till en början. Men efter vår första natt tillsammans var det bara för informationens skull. Jag kommer aldrig kunna älska en man mer i hela mitt liv. Inte jag heller. Men hej. Så kan du väl ändå inte säga, Henry? Nej, det kanske jag inte kan. Jag vet att alla känslomässiga band mellan oss har brustit. Men jag tänkte att... kan vi inte vara vänner i alla fall? Jo, det är klart att vi kan.